Ja, då ska vi ta och gå igenom det som heter medelvärde. Används ofta när man ska räkna ut längden. Vad är medlet? Det kan vara att det här är medelvärdet på det här resultatet. Hur många mål har vi gjort i snitt brukar man prata om. Hur många år blir man i snitt? Hur många älgar har vi i snitt skjutit per person till exempel? Och då är det som så. Vi har tre stycken tal här. De tre talen adderar man med varandra. Är det fem tal så adderar man med fem stycken tal. Alla lägger ihop alla fem tal. Det vill säga 17 adderat med 13 adderat med 10. Det blir då i vårat fall 40. Och 40 ska man sedan dividera med 3. Och då får man ungefär 13,3. Ja, och då är snittet på just det här 13,3. En fördjupning på detta, det kan vara att man vet att medelvärdet är 15. Och så ska man räkna ut hur gammal eller hur många år fem personer är tillsammans. Om man då vet medelvärdet och att vi vet att de var fem stycken. Och då kan man räkna ut att den gemensamma åldern, ja det är ju medelvärdet multiplicerat med hur många de var. 15 gånger 5. 75 i det här fallet. Och då vet man att den sammanlagda åldern är 75 år. Då har man alltså räknat tvärtom, typ. Det var medelvärdet. Ja, vi går vidare. Då har vi median. Och i median så ska man tänka på två saker. Först, rangordna dem i storleksordning. Då börjar vi med det. 2, 3, 7, 8, 15. Sen, då stryker man lägsta, högsta, lägsta, högsta. Och kvar får vi 7. Och då är 7 medianvärdet. Den ständiga frågan då, hur är det om det blir jämnt då? Och det är ju en väldigt, väldigt relevant fråga. Så, nu har vi de här talen. Vi rangordnar dem i storleksordning. 3, 6, 7, 8, 10, 15. Lägsta, högsta, högsta, lägsta. Och så har vi 2 kvar. Ja, då blir det till att addera dem. 7, 8 är 15. Dividerat på 2. Och då blir medianvärdet i det här fallet 7,5. Så det är median. Då har vi både median och medelvärde. Nu ska vi jobba med det ordentligt till veckan. Till att börja med på måndag. Kör hårt. Hej hopp.